Vill du skicka bild och ljud trådlöst till din TV så har vi på Kjell Company en lösning för dig. Hallå där! Jon från Kjell Company här. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på den senaste Chromecasten från Google. Med en Chromecast så kan du skicka ljud och bild helt trådlöst ifrån din mobil, surfplatta eller dator direkt till TVn. Chromecast är kompatibel med de vanligaste apparna på marknaden, till exempel Spotify, Netflix, Youtube och via Play. I förpackningen ingår Chromecast, Micro-USB-kabel och nätadapter. Nätadapten används om du inte har ett ledigt USB-uttag på din TV. Det är väldigt enkelt att komma igång med Chromecast. Börja med att ansluta Chromecasten till en ledig HDMI-port och koppla sedan in USB-kabeln. Ladda ner appen Chromecast som finns till både iOS och Android. Öppna sedan appen och följ instruktionerna som dyker upp på skärmen. Du kan nu skicka material från din favoritapp eller direkt ifrån webbläsaren Chrome. Perfekt för hemmakvällen. Har du några frågor så är du välkommen in i en av våra butiker eller kontakta vår kundtjänst. Tack för att du har tittat!